Det är då alltså Lennart Mattikainen och Richard Karlsson som har gjort den. här Okej, okay, texten lyder så här. Knappt har samhället hämtat sig efter höstens terrordåd för nu är dags igen. När polis och media får ett brev om att en känd profil ligger död i sin bostad börjar allt om på nytt. Politikerna står handfallna och polisen ställs inför ett moraliskt dilemma. Peter Nordström är på flykt i Asien. Efter att Samir utmanat polisen med de lagliga medel som står till buds för att skydda sin vän. Snart sitter de styrande politikerna i en dubbelfälla. De behöver hjälp från någon som förstår deras motståndare bättre än dem och ett tidigare helt otänkbart samarbete börjat ta form. Vem eller vilka är det som gömmer sig bakom masken av en mördare? Vem är bäraren av hämndens ansikte och hur ska dessa osynliga krafter kunna stoppas? Hämndens ansikte är den tredje delen i hämndtrilogin och fortsättningen på besatthetens inferno och anstiftarens löfte. Boken är fiction, men baserad på verkliga händelser. Han ser sin nästa måltavla gå in på restaurangen nära Medborgarplatsen på Södermalm. Han biter ihop när hela hans väsen vill kliva ur bilen direkt och avliva kräket. ”Lugn, bara lugn”, viskar han förmånande till sig själv. Tidsfristen för de styrande löper snart ut, och än så länge har jag inte hört några löften som kan få honom att stänga ner projektet. Lennart Mattikainen och Rickard Karlsson, utgiven av Dermy Publishing, har alltså skrivit Hämndens ansikte. Klargörande, alla likheter med verkliga personer, platser och händelser är rena tillfälligheter. Denna berättelse är fiction och ska betraktas som just det och inget annat. Vi inspireras alltid av skeenden i samhället och egna erfarenheter. Alla karaktärer och platser är skapade genom de intryck vi fått av möten i det verkliga livet. Decennier som satt personliga avtryck i oss försöker vi omforma till fiktiva beskrivningar där verklighet och livlig fantasi får ingå äktenskap. Förord. Detta är del 3 i en trilogi om hem. I den första delen, Besatthetens inferno, lär vi känna Peter och Mia. De är tvillingar, men får helt olika vägar i livet där Peters blir minst sagt dödlig. Efter en pressad situation blir han besatt av att hämnas. I honom föds ett alter ego som kallar sig Generalen som är skoningslös i vad som behöver göras. Peter låter Generalen göra upp planer och kan starta sin hemturné mot alla som skadat honom och hans syster under deras barndom och uppväxt. En poliskår under hård press får arbeta hårt för att försöka hålla jämna steg med Sveriges värsta seriemördare. Första delen avslutas med att Peter flyttar till Thailand för att göra upp med sin pappa. På vägen blir det konflikter mellan honom och hans alter ego. I del två, Anstiftarens löfte, sker det hittills största terrordådet i Sveriges historia. Peter och Mia blir personligt drabbade, vilket får Peter att återvända till Sverige. Det blir en kapplöpning mellan polisen och Peters gäng för att hitta de skyldiga. Peter hittar nya vänner och får den hårda vägen lära sig skillnaden mellan ensamvarg lagspelare. Generalen vill vara med och styra, men det blir en dragkamp mellan olika viljor. Under resans gång prövas Peter hårt, men hans syster lider av det hennes familj drabbats av. Deras pappa, som Peter satt i thailändskt fängelse ihop med sin pedofilvän, avlider ett stort arv väntas, vilket kan ge nya möjligheter för Peter och Mia. Efter hårda strider tvingas Peter fly ännu en gång, men denna gång slipper han fly. Ensam. Ska han kunna hålla sig undan och bli fri? Eller kommer livet kräva mer av honom för att nå i mål? Vill du som läsare få svaret på hur det hela utvecklar sig fortsätter äventyren i del 3, Hämndens ansikte. Ja... Då får jag ju faktiskt kommentera ibland då och då. Hoppas att Lennart har överseende med för nu vill jag göra en spoiler alert, då, så att säga, eller vad det kallas. Att ni som inte har läst del 1 och del 2. Eh, ja, ni borde inte lyssna nu. Men som sagt, det har ju förklarats här vad som händer, och vad som har hänt, och vad som är på gång att hända, så att det blir säkert bra. Så eh, häng med. Prolog Tantolunden, Södermalm, Stockholm, 23 september. Hans... Ögon ser gräset färgas rött. Fan, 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 far det desperat genom hans hjärna när han inser att blodet är hans. I huvudet kör en cementblandare fylld med stenar. Smärtan är enorm och han blinkar hårt för att få dimtäcket att lätta. Bortom ringandet i örnen hör han skriken. Han får anstränga sig för att kunna lyfta huvudet där han ligger. Hennes desperata röst slår in som kilar i honom. Sluta, sluta, det, svin! Han försöker resa sig upp, men kroppen vägrar. Händerna sträcker sig fram och söker desperat efter att få grepp i gräset. Fingrarna gräver i jorden för att kunna dra sig fram. Han fylls av skräck och förtvivlan när han inte kan få igång kroppen. Knulla horan, skriker en av männen och möts av ett vilt tjoande och skrattande. Svarta skuggor sparkar och hoppar på hans älskade. Han hittar ny kraft och lyckas andas in kvällsluften i lungorna. Sluta, för helvete, sluta! Ansträngningen får att svartna för ögonen. Han hör snabba steg närma sig. Håll käften, i skit! skriker en röst. ovanför honom. Sparken träffar honom hårt på sidan av kroppen. Något går sönder där inne. Fler sparkar träffar kroppen. Han måste skydda sig och kryper ihop i fosterställning och håller instinktivt armarna runt huvudet. en hårda skor träffar honom hör han hur hennes skrik ekar mitt i det vansinne som pågår. Jag måste rädda henne, jag måste! Han vet inte varifrån han får kraften, men hans hand lyckas greppa runt vaden på mannen som sparkar. Han drar snabbt till i benet så att mannen faller. Han fylls av rent hat i en flod av adrenalin och lyckas dra sig framåt med ett hårt grepp om vaden på angriparen. Mannen försöker sätta sig upp. Under luvtröjan och kepsen möter han ett par mörka ögon från förorten. Han får iväg en knuten nere som träffar angriparen hårt över näsan. Huvudet försvinner ner i gräset. Allt stannar upp för en stund. Tre skuggor står runt hennes livlösa kropp på marken och stirrar mot honom. Synen av hans älskade får vulkanen i honom att få utbrott. Han lyckas komma upp på fötter, medan kroppen skriker av smärta. Den hjälper honom att skrika ut orden med full kraft. Jag ska döda era jävla hyenor. De tre börjar röra sig mot honom, men stannar upp. Sirener som närmar sig hastigt hörs tydligare och tydligare. Fan, brorsan, vi drar, ropar en av männen. De sliter upp sin halvt utslagna vän och börjar röra sig bort från platsen. Han försöker agera får styr på benen och tar sig mot kvartetten, men det är som att trampa runt i gröt, två skuggor stannar upp och sprider ut sig på varsin sida av honom, han slår ut mot en av dem men slaget missar, han förlorar balansen och faller ner mot marken, sparken träffar honom i huvudet, i mörkret hör han avtagande skratt och sirener som närmar sig, han ser bort på sin älskling som ligger livlös, med sina sista krafter lyckas han ta sig fram till henne, han lägger sina fingrar på hennes hals och anar en puls, Blåljusen lyser upp parken. Han ser både polis och ambulans köra fram över gräsmattan. De ska få betala för det här, de ska inte komma undan. Viskande ord han hoppas når in i henne. Kapitel 1. Kolanta, december. Jari Keskitalo upplever det som händer framför honom som om tiden står helt stilla. Nu börjar han förstå vad ett mellanrum i tiden innebär. Det är som om alla ljud och rörelser upphör. En mur av kött vid namn Samir Libané står framför honom med ögon svartare än natten. Jag lyckas få igång andningen igen efter den första chocken, när Samir snabbt som en kobra reste sig upp från stolen, där han suttit i sällskap med Peter Nordström och några till. Med några snabba kliv var han framme vid Jari, som trodde att livet snart var över, men Samir tvärstannade på en meters avstånd och låste honom med blicken. ”Rör inte, Vese Samir. Jag står kvar som fastfrusen, men hans polisögon skiftar fokus, en blick över Samirs axel för att verkligen förstå att han ramlat rakt över den han jagat så länge. Det känns helt overkligt. Och i Jaros värld är det mer unikt än att vinna miljoner på Lotto. Det här ögonblicket kommer jag aldrig glömma, tänker han. Utan att tänka på det rör han sin högra fot lite åt sidan för att han ska kunna se vilka mer som sitter vid bordet. Tänk inte ens tanken. Samirs dova, morrande stillar hans rörelse. Du och jag ska snacka, fortsätter han. Pappa, vad händer? hörs en bit bakom Jerrys rygg. Det är en sån Erik, som ser det hotfulla i situationen. Kaffepaus får man ta, man är inte Stefan Saukman studio så att... Det går bra, va? Det är lugnt, Erik, jag kommer snart, lyckas han haspa ur Han känner familjens oro vibrera bakom ryggen. Fan också att de behöver se det här, tänker han och blir förbannad. Jerrys kropp skakar lätt av adrenalinet som pumpar och det bultar i tidningarna. Fan, Samir, vad i helvete gör ni här? Vad fan gör du själv, din partykraschare? Jari tycker sig anat leende. Vi är här på semester, och då av alla ställen hittar jag den vi sökt efter så länge. Samirs grin ökar av Jerrys klagan, och det provocerar enormt. Sluta flina, för helvete. Orden verkar roa köttberget än mer, som lugnt vänder bort huvudet mot ett sällskap. Peter, du är avslöjad. Så ta du en sköna och dam och pip iväg, så tar farbror Samir hand om det här. Jag, Jari suckar tungt när han inser att han inte har något att sätta emot. Han är på semester, han har inga mandat att ens försöka göra ett gripande. Om man ändå hade försökt skulle det utsätta hans familj för risker som han inte är beredd att ta. Helvete också. Petter Nordström reser sig samtidigt med en thailändsk kvinna och de ger sig iväg. Jari sjuder av frustration där han står, både vapenlös och chanslös i samma förpackning. Han kan bara se på när en internationellt efterlyst seriemördare försvinner ur sikte. Jag vänder sig om för att titta till sin familj. De står på rad några meter bort och ser minst sagt oroade ut. Det är lugnt, min älskling. Kan ni bara låta mig prata klart här så kommer jag snart, okej? Okay? Jari möts av fortsatt oroliga blickar. Men Maria lisa nickar kort och tar med ungdomarna till ett bord i borta änden av restaurangen. Så, herr Libanes, vad har du att säga? Mer kontroll nu när alla röda varningslampor slocknat. Samir fortsätter grina mot honom. Ja, herr kommissarien, läget blev just lite låst för dig, men allt går ju att lösa. Vad sägs om att sätta oss ner en stund, så har jag ett förslag som du inte kommer kunna tacka nej till. Jari ser bort mot sin familj som tack och lov satt sig ner och beställt något att dricka. Maria lisa ser mot honom och han sätter upp fem fingrar med ena handen och pekar med den andra mot jätten bredvid sig. Marja-Lisa visar tummen upp med fortsatt oro i ögonen. Jari vänder sig mot Samir och rycker lite på axlarna för att verka oberörd. Men vet inte om det gör någon nytta. Jag ger dig fem minuter att säga vad du måste. Polisrösten är tillbaka. Räcker med en minut, snuten. Så här. Du har två val att suga på nu under semestern. Det ena är att du och dina kollegor fortsätter häxjakten på Peter. Då kommer all media i hela världen få veta allt om hur terroristerna åkte dit. Vilka som verkligen satte dit dem. Vi har allt på film. <hör> Både bra närbilder och finfint fint ljud. Det materialet är redo att levereras till media så fort jag ger order om det. Jari spär upp ögonen när han förstår innebörden av Samirs ord. Det andra valet du har är att ni släpper Peter helt ur sikte. Sluta jaga honom helt enkelt. Då kommer allt material och alla bevis om er oförmåga att förstöras. Jari känner ilningar i hela kroppen och orden hamras in i honom. Det är ju ren jävla utpressning, vet jag. Nej, det är en ren jävla förhandling. Jättens röst är lika lugn som om man läste en godnattsaga för ett barn. Om vi avslöjar hur Sveriges värsta terrorråd egentligen löstes, kommer ni alla att ryka. Inte minst dina chefer, inklusive statsministern. Sug på den du, lilla konstapen. Hur ska jag kunna lita på att ni förstör alla bevis? Ni kan göra hur många kopior som helst. På vilket sätt skulle det vara mitt problem? Du får lita på mig, helt enkelt, ler Samir. Jari är tyst och försöker sortera vad han precis hört. Han förstår att Samir har alla trumfkort på hand. Han och alla hans kollegor sitter med svarta Petter. lita på en yrkeskriminell? Hmm. Ja, visst ja. Jag kan ju bjuda honom på några kanelbullar också. Eller få honom att bli snäll och ändra sig om jag gör en, ett handhjärta, tänker han. Det är väl så en tidigare polischef velat att polisen ska hantera saken. Varför inte ett plastarmband där det står ”utpressa inte”? Jari skakar av sig frustrationen. Jag kan inte ge dig några som helst besked, det fattar du, va? Nej, jag sa att du ska få något att suga på, så ta din tid och prata ihop dig med dina chefer och återkom till mig. Vi åker tillbaka till Sverige några dagar och jag gissar att ni också är hemma snart. Då kan vi börja snacka på riktigt. Peter kommer att hålla sig under radarn så länge. Den beryktade bollen är hos dig nu. Jag blivit så trött, tänker jag. Vilket jävla skit. Vilken semester, va? Kvällen har övergått till midnatt. Jari lyssnar på havets vågor, Maria lisa kramar hans hand där de sitter på hotellrummets altan. Hans familj tvingas bli vittne till konfrontationen med hans motståndare. Han har berättat nästan allt om polisärendet för dem, men definitivt inte om det som Samir försöker använda som utpressning. Sonen Erik är den enda som tycker det är häftigt. Jari tröstar sig med att mötet bara skedde under en kort tid, och att det inte finns mer att göra just nu. Han är tacksam att hans familj instämmer och är så klarsynta av stöttande. Vad vill du göra, älskling? Han växer tankarna av Maria lisas mjuka röst. Jag måste ringa Stefan och berätta vad som hänt. Oavsett vad kan vi inte göra något förrän vi är tillbaka i Sverige. Jag har ingen juridisk rätt att agera polis i ett annat land. Han smeker hennes hand och tänker att han har världens bästa kvinna vid sin sida. Han skrattar till. Vad är det? Hon ser förvånat på honom. Jag är ler tillbaka. Jag kommer bara att tänka på det som sagts på många av de kurser jag har gått. Alltså de kurser som jag har varit på utanför jobbet. Jaha, då? att man får det man ber om när man släpper taget. Nog fan är det konstigt att vi jagat Peter Nordström så länge, men när vi släpper taget, åker på semester, så sitter han där, mitt framför näsan på oss. Jerry bryter ut ett skratt och drar med sig Maja-Lisa, som också inser det absurda allting. Vad är det som är så roligt, under Eva mitt i skratten. De ser sina älskade ungdomar stå i altandörren och titta på dem med stora ögon. Livet, mina älsklingar, livet, skrålar Jerry. Och de unga skrattar även dem utan att riktigt förstå varför.